hejsan, idag har jag tänkt att köra 100 lager kläder. Alltså, gud. 100 lager kläder. Nej. Och vi kör. Och jag har öppet fönstret ifall att det blir för varmt. Det kommer bli för varmt. Jag kommer inte visa när jag liksom typ sätter på mina underkläder. Men ja, det kommer upp när jag har när jag kommer till 10, så 20, så 30, så här. Men jag tänkte köra nu och ja. Kan inte säga så mycket, men jag kommer inte visa heller när jag sitter på mina vanliga kläder, för då blir det liksom lite. Alltså, jag kan inte spola, då går det så här sörligt nu. Ja. Så jag tog att det kunde vara så här 20 istället. Nu har jag tror 11 par trosor. Men alltså, titta på mig. Alltså, ni fattar inte hur det känns. Alltså, jättemycket trosor på sig. Jag har ett par byxor och det är bara trosor. Alltså, oh my god. Ja, nu, jag kommer tillbaka när jag är 40. 30 tror jag. 30, det är bäst. Okej, ni får se lite så får liksom så är lite roligare. Jag måste bara hitta vad jag ska på mig. Herregud. Oh my god, I see. Okej. 30 klädesplagg. Herregud. 30. Helt galet. Alltså, det är helt spänt. De här är fortfarande kvar. Jag får inte på några byxor. Fast jag har lite fladdriga byxor som jag ska sätta på sen. Jag är så svettig. Okej. 30. Jag kommer tillbaka när jag har 40 eller 50. Ja, det blir 40. Ja, jag tog av mig allting för det blev så för varmt. Nej, jag skämtade. Nu. Alltså, titta hur tjockt det är här. Jag har 40 lager. Jag har ett par såna här på mig, men jag ska sätta på mer. Alltså, look at me. Look at me. Herregud. Jag kommer tillbaka när jag 60. För nu har jag 40. Nu har jag 60 plagg på mig och två kepsar och en morgonrock. Det får bli 63, det blir lite mörkare. Det får bli 63 lager. Förlåt för ljuset. 63 lager. Okej, jag klarar inte mer. Jag fattar inte hur Kejo klarar 100 lager. Men, ja. Det var det här. Hej då! Ni får gärna gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hej då, ha det bäst! Och en ska minna en låt.